Hej och hallå hejsan, välkommen till Mukbang Video. Nu har jag lille man med mig som vanligt. Och så ska vi ju äta hemmagjord potatismos, lövbiff med lite bea och citronsallad. Lime sallad. Ja, lime då. Så. Yummy, yummy. Ska vi äta idag? Gud, så. Jag älskar ju kött. Jag älskar att ha citronsallad om det blev limesallad. Det är gott det med. Bara isbergssallad. Lite olja, salt och citron. Eller lime. Och kiwi och citron. Ja, precis. Jag ser för jävla ut, okej? Jag ska snart åka och jobba också. Jag tänkte jag gör en mukbang innan. Det är så jäkla gott. Det är det. Går det bra för dig? Nej. Men sluta. Du får ta i lite. Tror att jag... Nej, det är inte. Jättebra som vanligt. Såklart. Sist jag gjorde så tror jag glömde den. Ja. Men jag tänkte säga något. Vadå? F-yeah. Fuck yeah. Ja, du sa det. Jag visste att du skulle säga det. Eller att det var det i alla fall. Jaha. Berätta vad du gör. Oj. Som vad? Ja, David, han har kommit upp i 700 prenumeranter. Aha, det. Igår kväll. Inom 12 till och med. Det var roligt. Säg inte så, för du är ju överlycklig av det. Du satt ju och studsade som en jävla känguru igår efter att du fick se att du hade fått 700 prenumeranter. Därför sa fuck. Jag sa fuck yeah, vad roligt. Nej, det här var gott. Det här fick jag i min hjärna igår att jag ville äta. Oj. Oj. Ja, hela gaffeln bara flög iväg, känns som. När vi då? Nej. Efter när vi spelar in. Så tänkte jag tacka så jättemycket att folkens vill.
För jag tror det var 7 eller 6 år sedan. När de skulle... När jag gick till Liseberg, tror jag. Ja, de skulle göra YouTube-träff. Alltså så här att fans skulle träffa. Liseberg? Du har inte varit Liseberg? Inte jag. Jag har andra YouTuber. Alltså, vad är det du menar? Att det fanns en YouTuber som jag håller med om. Mm. Och han sa att... Att de bara springer iväg och då... Ja, att de bara typ struntar i sina tittare typ. När de bara springer iväg och gör sitt och saker. Ja, men så ska man inte göra. Och sen säger han som jag kopplade till som jag har sagt till er förut. Mm-hmm. Mm. Han sa så här, man ska alltid bry sig om sina fans. Det är de som har gjort din kanal bli upp. Så ja, ja, absolut. Och då tänker jag så här, jag har sagt det till er att man ska alltid bry sig om sina fans. Det är därför jag oftast överdriver och typ gör mycket värre än, alltså roligare saker än det. Typ 1000 prenumeranter, du vet, jag tänker jag överdriva för mycket. Min mamma har mer lövbiff. Jag är mätt. Du vill inte ha mer kött? Jag är mätt. Det är bara för att man ska... För man ska uppskatta sina följare. Och det gör jag väldigt, väldigt mycket. Ja, alltså det är jag med. Alltså jag uppskattar verkligen mina följare. Jag är jättetacksam för att de vill följa mig och om du sådana tar, saker. Och om du tar en paus för att du inte hinner med spela in. Då är också jag tacksam att de stannar kvar och väntar tills man lägger upp. Mm, absolut. Nej, men nu har det ju varit jättekonstig period för mig. Ja. Alltså, jättekonstig period för mig. Så att jag har hoppat fram och tillbaka. Och så... Nej, men jag är i alla fall jättetacksam att... Att de... Så hon brukar säga, om ni ser oss och ni kanske vill ta bild med oss. Mm. Kom fram för att... Fanns det lite bea kvar, kille? Mm. Jag var med. Nej. Jo. Vad säger du? Du är med. Jag vet ju att på min kanal så har ju folk fråga om vi kan ha en fan-träff. Det har de sagt till mig också. Ni har fan-träff här och här och här. Jag skulle kunna ha det. Jag skulle absolut kunna ha det nu när man mår bättre och liksom så får man ju planera in en fanträff. Mm. Och så ska jag lägga ut det på en mukbang liksom när, var och hur och allt sådär. Men jag vet inte exakt när än. Eller en shortsvideo. Mm. Eller en shortsvideo. Mm. För när du vet inte vad det är. Jo, om det är man bara lämnar meddelanden. Ja, alltså du... Men då vet inte vad det är. Att du bara filmar och så kanske börjar filma här, vi är där och du kan filma när du har, man har roligt. Men jag och vet. Pratar. Jag vet. När visste du det? Nej, jag ska. Du behöver inte. Nej, nu ska jag. Ja, nej, för att... Alltså, ja, nej men... Nej, man ska alltid uppskatta sina följare. Så är det. Ja, men det gör jag. Alltså, jag är väldigt tacksam för det jag har med mina följare. Jag är tacksam att bara ens så att folk tittar. Ja, absolut. Alltså, så här, för mig bryr jag mig inte. Om de inte vill... De behöver inte. Så här, om de inte vill trycka på like. För mig, det är upp... För mig, jag bryr mig inte. Riktigt. För att det jag bryr mig om, det är att folk tittar och tycker att det är kul. Ja, ja, absolut. Men ibland tycker jag det är svårt när de ännu inte skriver till mig vad man ska göra. Och plus jag vill göra saker som många tittare tycker som är kul att göra, alltså se. Mm. Inte bara typ, okej, nej det här måste jag göra för att det är en video typ. Mm. Jag skulle göra att jag vet att jag... Lägg min energi på det. Plus tycker jag är kul. Precis. Men sen är det ju så att, som jag sa, jag har haft mycket konstigheter den här tiden omkring mig. Så att jag har inte kunnat göra allting jag hade önskat. Men som om ni kommer ihåg förra videon jag la upp så
så kommer jag ju sätta igång lite grejer. Måste jag give away sen? Nej, men jag tänkte göra några saker liksom för att tävla bort sig saker och giveaways. Ja. Och jag liksom gör ju det från egen hand. Jag samarbetar ju inte med någon. Mm. Och sådana grejer. Men det skulle vara roligt. Jag glömmer aldrig bort förra året när jag hade nämen hur. David, kan du få in den här bit? Når du den? Om du går ut där. Jag kommer inte åt. Tack för den. Vad skulle jag säga? Kom ihåg, vad heter det, vintern som var förra året? Mm. Men, jag hade, men det var ett jävla delande. Kolla! Fattar inte, jag gör ju så här och har med en hjälp. När jag hade öppet. Loppes för advent, eller advent för advent. Mm. Alltså god, jag blev så chockad och jag tyckte det var så roligt. Det var ju faktiskt ett fan från Värmland som kom hela familjen och hälsade på. Alltså det var skitroligt. Det där var uppskattat faktiskt. Mm. Det var så häftigt. Jag var liksom helt till mig bara wow. Och den här pojken som tittade på allt och tydligen hela familjen. Jag hoppas inte jag har förlorat det eller något. Nu ska jag börja med kläder. Och jag vet också att den här pojken, han har ju vunnit. Han vann ju någonting också från mig. Mm. När jag hade den här tävlingen sist när vi bodde i Eskilstuna. Men var det inte choklad? Ja, jag vet det. Det var ju en mobil jag låter. Jag vet inte om det var han som fick den. Mm. Men sen låter jag också ut chokladaskar och lite grejer och såna saker. Giveaways. Okej, okay, vi ska red flag på oss på varandra. Och sen. Mm. Men den här gången kommer det inte bli några mobiler och sådana saker liksom, för det har inte jag råd med. Man kan göra samarbete. Ja, man kan göra samarbete, men sen är det frågan om man får det samarbetet liksom. Men däremot ska jag göra lite roliga saker och ställa frågor. Kom ni ihåg för något år sedan som jag hade livestream? Ja, det hade jag också. Livestream kanske också ska börja med. Mm, det tycker jag. För det skulle ju vara lite kul. Mm. Men jag vet inte, kan jag inte säga när, jag lovar ingenting rakt av. Men kommer ni ihåg när jag hade liksom ställt frågan om hur många änglar ni trodde att jag hade i mitt hem? Det var ju någon som prickade rätt. Men nu kan jag säga att nu har jag fler än vad jag hade innan. Så det kanske skulle vara en... Oj, förlåt. Kanske skulle vara en grej att ta upp igen. Okej, ska du köra en sak? Alltså, vad fan är det för fel på mig idag? Ska du köra en sak? Drällig spiller. Alltså, kan jag inte ens hålla maten eller drickan i munnen? Alltså, vad fan är det här? Är jag för trött fortfarande eller vad? Ska du köra en sak? Ja, vad? Red flag på varandra. Red flag på varandra? Mm. Vad menar du? Alltså dåliga saker på varandra. Att man ska uppge dåliga saker på varandra eller vadå? Ja, alltså om jag säger dåliga saker om dig. Och jag säger dåliga saker om mig. Då har jag en hel lista. Nej, jag skojar! Nej, jag skojar bara. Ja, lite har jag väl, men... Ska jag köra? Ska jag köra?
Åh, herregud, ska du få mig att börja tänka nu eller? Nu kör jag bara. Ska du eller jag börja? Börja. Okej. Okay. Första red flagget tycker jag. Ja. Men det är. Mm. När du ska börja säga någonting. Och, så, och sen händer något annat. Då börjar jag sluta, då börjar du sluta tänka på det. Och avbryta dig själv där. Och tänka på det. Okay. Och sen. Efter 10 minuter, då kommer du tillbaka med som en ja, just vad skulle jag säga? Och sen säger du. Ja, jag vet, jag är lite crazy så här ibland. Alltså, jag är lite whimsy. Okej. Okay. Nu ska jag komma med något med dig, eller? Mm. För jag tittar upp på mig sådär. Och tittar upp på mig som du ska rota mig med något, eller? Mm. Nej, alltså, ibland har du en väldigt dålig attityd. Ja, ja, ibland har du faktiskt väldigt dålig attityd. Och när du väl går in i det. Alltså du stoppar inte. Utan du bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Tills någon blir ledsen eller blir förbannad på dig. Och vad heter det? Det är inte kul. Men i och för sig, du kommer ju sen på kanske att du hade, att du kanske har tagit i för mycket. Eller varit sådär. Så du har ju bett om ursäkt sen. Mm. Men i alla fall, men man får väl begränsa sig lite, va? Mm. Det är precis som att det går, du går igång på det. Du går igång liksom som en löpeld. Alltså, åh shit, nu är jag så här, nu har den här attityden. Nu ska vi fortsätta till, alltså tills du, jag vet inte vad jag ska säga. Tills du tror att du vinner av någonting. Jag vet inte. För svårt, det är svårt att förklara. Känner du igen dig? Ja. Så det måste du börja tänka på lite. Eller hur? Mm. Lika mycket som jag måste tänka på kanske att jag ska hålla mig kvar i det ämnet vi pratar om innan jag byter till något annat. Men du vet att det är inte lätt om alla pratar med mig samtidigt. Och ni tre har en förmåga att gå på mig och vilja säga allt samtidigt. Och då får jag ha ett resybryt i huvudet. Jag bara, alltså lägg av, det räcker. Vänta en, du vet. Och sen? Ja, nästa grej. Och ibland, flera gånger, när du ska överraska oss, ibland. Ja. När du ska börja säga det, vad det är. Och så säger du, nej, det ska jag inte säga för den är överraskning. Det där gör jag också. Och så blir jag irriterad för att du inte säger vad det är. Och du bara njuter. Ja, men grejen är, jag vet vad jag gör när jag gör så. Det är för att jag vill locka fram nyfikenheter i er. Och min nyfikenhet blir till irritation, har jag märkt. I alla fall på dig. Ja. Du blir skitirriterad. Så därför har jag slutat med det. Jag säger ingenting utan du bara... Nej, för det var henne som igår och förr. Ja, vad var det? Jag vet inte, du håller på att säga. Nej, det ska jag inte säga. Då bara, vad är det? Nej, då har du säga. Det kommer jag inte ens ihåg vad det var nu. Men skitsamma, ja, okej. Okay. Ja. Man har dåliga sidor också. Ja, det har vi alla människor. Och sen har du, så kan jag säga till dig nu då. Mm. Du har den här tendensen. Du vet att jag är ensam förälder här. Vad faktiskt säga. Du har den här tendensen att tro att jag har någon jävla... rikemanslön eller någonting ibland. Du bara, jag vill ha den här, jag vill ha det här, det här vill jag ha, det här vill jag ha. Och sen blir du förbannad när jag säger nej. Du blir sur och bitter när du inte, om inte jag kan ge dig det. Och såna grejer. Eller hur? Ja. Ja. Istället för att liksom förstå att jag är ensam mamma, jag har en lön och vad, alltså det är, alltså allt är dyrt idag. Man kan inte liksom förvänta sig. Men det försöker i alla fall förstå. Ja, så när? Börjar du 5 minuter sen eller? Ja. Vad roligt det. Ja, jag ska ha papper. Här. Ja. Ja, nej men jag har du något mer nu? Med dig? Mhm. Fuckar med dig. Oh, jo! Vad fuckar du med dig?
Ja, att fort du blir irriterad på någonting. Mm. Då tar du ut det på hela jävla familjen. Nej, det, ja, alltså, det kanske blir det efter någon tid. Men jag vet inte hur jag ska förklara det. Det, jag vet inte om det, ni tror att det är som en bortförklaring. Alltså, eller vad man nu ska säga. Men grejen är så här. När jag blir irriterad på någonting. Och det, jag blir irriterad fett hårt på det. Och ni inte har gjort mig någonting. Alltså jag kan gå och störa mig på mig. Jag ältar det för att jag kan inte släppa det på en gång. Jag vet inte. Jag har alltid varit så. Mm. Men ofta så säger jag till er många gånger att David att. Jag är irriterad och sur, men det är inte på er. Mm. Ja, men då ska ni ju inte ta åt er av att jag låter irriterad i så fall. Nej, men ibland. Och ibland, och så kommer ni kanske och brev på med någonting som jag blir irriterad över också. Eller förbannad över, eller vad fan man nu ska säga. Mm. Då gör ju inte det saken bättre, eller hur? Mm. Då är det klart att jag blir irriterad också då på er. Ofta har hon blivit bättre om ursäkt. Ja, men... Därför att, liksom, ja, absolut. Jag menar, alla har vi ju dåliga sidor och dåliga dagar och dåliga händelser. Och... Men har jag varit irriterad och ni inte har lagt på något mer än vad som redan är, och jag har sagt, då säger jag alltid till er, liksom, jag är inte irriterad på er. Så snälla, ta inte åt er något sånt där. Även om jag kanske låter så mot er, så är det ju inte er det handlar om. Men och sen, pratar du med det? Känns som att du pratar väldigt mycket i telefon. Med vem? När satt jag mycket i telefon? Jag vet inte. Exakt! Nej, men, nu jävlar! Nej, men det här. Du säger till oss att vi sitter ganska mycket med telefonen. Men ni sitter mycket mer i telefonen. Ja. Ni stirrar på dem tills ni kommer, från när ni kommer upp till när ni går i sängen. Ja, det kan jag erkänna. Det gör ni. Men jag tittar mer på tv och film, för jag älskar och det. Och sen, hon sätter på film, och ofta när jag kollar på henne, så gör hon. Kolla på sin telefon. Jag nej, vet du vad jag gör? Jag spelar, kan spela samtidigt som jag, som jag tittar. För att jag kan göra två saker på en gång. När man spelar så använder man telefonen. Ja, men jag spelar Word for you. Jag spelar Word for you. Och det är ett tänkarspel. Du liksom ord som du... Okej, okay, vad fan är... Den är där någonstans. Det är alltså som en korsord. Kan man, det är inte korsord, utan du spelar mot andra. Mm. Där du sätter ett ord. Mm. Och vad heter det? Du får ju poäng för de här orden. Och dittan och dattan. Alltså det blir svårare och svårare ju längre du kommer. För att ju mindre bokstäver får du ju. Mm. Och sen, det är därför jag kan se. Du tror att jag sitter så mycket i telefon. Men det, jag sitter inte alltid med den, David. Du kan inte säga det. 50% av 100. Okej, 50% av 100. Nej, 60%. Nej. Ändra inte här. Okej, 50. Men då ska jag tala om för hur mycket ni sitter med telefonen. 100. Ja, exakt. Jag sitter ibland för att spela Word for you. Och så, lite sådana här. Jag tycker om så här tänkespel. För att man måste... aktivera hjärnan nu vet så att jag det är för jobbigt. Jag tycker det är jätteroligt att ha såna tänkarspel, man måste tänka mycket. Men och sen använder jag mina telefoner för att spela in på YouTube också. Ja, men det gör du inte då. Du sitter ju och hittar 58 000 saker och bara mamma titta och då blir jag också irriterad. För att jag försöker kanske kolla på en film och du vill visa mig 58 000 saker. Nej, vad man brukar säga då. Nej, man brukar inte säga, vet vad man brukar tänka då? Nej. Mamma är upptagen och sitter vid tvn och behöver inte visa 20 saker. Hon sitter med telefonen och tvn och tittar på film. Hon är en äkta jävla filmnörd. Ja, men det håller det. Jag är en jävla filmnörd. Jag är filmfreak. Jag är freak. Nu har ni hört det. Om inte hon sitter med sin telefon, då är det tvn. Och ja, sen, men jag sitter inte sen, mycket med telefon om man jämför med vad ni gör. Jag spelar Word for you ibland. Och jag har 3-4 matcher. Då måste jag ju liksom checka det. Samtidigt så kollar jag på tv. Som jag tänker. Alltså mer än 50% av tiden, David. Så ligger min telefon på bordet.
Så du vill bara inte vara ensam och sitta med den här jävla bataljonsaken i 100% om dagen. Nej. Jo, exakt. Men han har ju två bröder som gör samma sak så att... Men som sagt, det är som de säger, att ungdomen idag har för mycket skärm. Och jag svär att det är så. Jag svär att det är så. Här visar 100% att det är så i det här hemmet. Så länge vi inte gör mukbang och gör roliga saker och sådär, så då jävla sitter de med liksom mobilerna 24/7. Men oftast, om jag tycker att film är bra, då jävla tittar. Då tittar du, ja. Men det är inte av många du gör det. Nej, det för så. Många filmer är inte bra. Det är lilla skitunge. Men nu i alla fall, nu måste jag avsluta, för jag ska faktiskt dra mig till jobbet här. När då? Jag ska åka om 10 minuter, David. Ja. Men hur som helst... Nej. Jag åker 12:00? Ja, jag åker 12:00. Aha, då är det om 10 minuter. Exakt. Men i alla fall, jag hoppas att du har haft en rolig, trevlig stund med oss. Och sluta med dina pekanden, och jag ser dig. Jag ser dig. Lägg av. Ja, men i alla fall, jag hoppas att ni har haft en trevlig stund med oss och lyssnat på vår bullshit. Nej, men alltså, så är det ju. Jag hoppas, glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Jag har noterat alla, vad heter det, länkar till kanaler och dittan och dattan här nere. Ni får gärna kommentera här nere. Tycker ni att vi ska börja med alla roliga saker, så säg vad ni tycker. Och kommentera morsan filmnörd. Ja, men jag är filmnörd, jag erkänner det, för jag älskar film. Hashtag film. Jag fick Christian att tycka om väldigt mycket film för, men han har tröttnat. Han tycker bara enda vi gör, i princip. Hashtag morsan filmnörd. Ja, men i alla fall. Det blir ju att vi gör det när man är uttråkad och försöker slappna av eller ha roligt och blablabla. Ja, men i alla fall, glöm inte bort att kärlek övervinner allt och att ni får ha en jättebra dag. Jag älskar er, glöm absolut inte bort det. Vi ses snart igen, ha en bra dag. Hej då.